Hej, jag heter Osmo Suominen. Det här är min keynote-föreläsning från biblioteksdagarna i Borgå. Med rubriken Kan man tillämpa AI på ett civiliserat sätt? På grund av tekniska problem med inspelningen så har jag spelat in början av presentationen på nytt i efterhand. Sen fortsätter vi med originalinspelningen från Borgå. Först några ord om mig själv. Jag jobbar som systemspecialist på Nationalbiblioteket. Jag är ursprungligen hemma från Evitskog i Kyrksätt och skrev studenten från Kyrksätt gymnasium, så det är därför jag talar svenska. Jag gjorde min doktorsavhandling om semantiska portaler, alltså det handlar om länkade data och semantisk webbteknologi och sånt. Jag gjorde på Aalto-universitetet 2013. Och sen samma år så startade jag på Nationalbiblioteket. Och det första projektet jag var med i var att bygga upp den här thesaurus- och ontologiservicen Finto, där vi publicerar våra vokabulärer. Nu för tiden så utvecklar jag vokabulärtjänster, alltså Finto och Cosmos-verktyget som det baserar sig på. Och sen jobbar jag med automatisk innehållsbeskrivning, bland annat Annie för Finto AI som jag kommer att tala om idag, samt automatisk katalogisering med hjälp av AI. Så mitt arbete handlar om systemutveckling, datavetenskap, maskininlärning, språkteknologi, språkmodeller och sånt. Jag är inte en bibliotekarie till utbildning, men jag har jobbat med olika sorters metadata i nästan 20 år. Och nu går vi över till originalinspelningen. Om vi nu går till temat, så vad är AI egentligen? Jag tänker inte komma upp med några definitioner, men det har ni säkert sett. Men är en sån här, ett ganska bra citat var från Arthur C. Clarke som sa att any sufficiently advanced technology is indistinguishable from magic. Alltså det som är tillräckligt avancerat så det ser ut som någon sorts trollkonst. Och det som jag tycker att det är viktigt att se när det gäller AI är att den här horisonten, att vad som anses vara AI, så den flyttar på sig hela tiden. Så det som till exempel sådana här saker som autopilot för flygplan eller en dator som spelar schack, så det har man ju liksom börjat utveckla redan, jag vet inte, 60-70-talet, och det har blivit ganska vardagligt. På 90-talet så var datorn redan bättre än världens bästa schackspelare. Så det där, också sån här som maskinell översättning, så det har funnits väldigt länge, det har förstås blivit mycket bättre nu, liksom, nyligen, men det har funnits i någon form redan ganska länge. Och samma sak med andra teknologier, så det är liksom det som verkar liksom väldigt avancerat och nästan som science fiction, så med tiden så blir det bara liksom ADB. Och jag minns från min egen högstadietid, så vi hade vår studiehandledare som gav oss till uppgift sån här yrkesvalstest. Vi skulle ta ställning till sådana här påståenden om till exempel att jag skulle vilja arbeta ensam eller jag skulle vilja arbeta utomhus. Alltså sådana här påståenden om hur man skulle kunna tänka sig att jobba med i arbetslivet. Och ett sådant här påstående som jag minns ännu idag är sådant här att jag skulle vilja bygga en robot som dammsuger. Och jag minns när jag såg det där, så det verkar liksom alldeles fantastiskt att man ska kunna jobba med sånt. Och jag hade liksom för mig någon sån här plåtgubbe som går omkring med en dammsugare. Jag tänkte absolut jag skulle vilja göra det där. Och sen fick det säkert något resultat, jag minns inte mera. Men i dagsläget så, och redan för 10 år sedan, man kan ju köpa en robot som dammsuger på Prisma eller Core-auto för ett par hundra euro. Det är ju alldeles vardagligt nu. Men då, för över 30 år sedan, så kändes det liksom som science fiction. Och man kunde inte ens liksom... det var liksom omöjligt att ens tänka på att det blir en sån här liten robot som liksom, går där omkring på golvet. Och här är liksom andra saker. Jag är nog inte riktigt säker på var man ska placera dem. Det beror på lite vad man tycker att det är liksom tillräckligt bra kvalitet eller tillräckligt vardagligt. Men till exempel så här med att ha en riktig personlig assistent eller en självkörande bil som klarar sig inte bara i Kalifornien men i en snöstorm i Lappland. Så det har vi ju inte, och det kommer inte vi att ha ännu på länge.
Så det är fortfarande science fiction. Men poängen är det att det är liksom AI, så det är gårdagens ADB och morgondagens science fiction. Det är bara det som jag ville säga med det här. Okej, och sen vi har ju förstås en bild av AI från science fiction, litteratur och filmer. Så här har liksom AI som C3PO eller HAL eller data. Så, och den här bilden som vi har fått av AI är att det är liksom någon sån här hyperintelligent, superrationell sak som vet liksom så känner till alla fakta om världen och så vidare. Men samtidigt är lite sådär liksom socialt lite sån här klantig och nördig och sådär, att har liksom svårt att kommunicera med människor. Men det som är ironiskt att nu när vi egentligen har fått sån här AI som man kan tala med och kommunicera med, så de är liksom istället för att vara sån här hyperrationella, så de är liksom väldigt bra på att kommunicera, att socialisera. Det är liksom sådana här bilförsäljare som kan liksom tala i ändlighet om vad som helst. Men sen har de svårigheter med att hålla sig till fakta och just sådär rationellt tänkande, så det är nog lite sådär dåligt med det ibland. Eller sen en annan som sa, det här var alltså Adi Robertson som konstaterade det här i The Verge. Men sen var det en annan person som tyckte jag sa det ännu bättre, att då när ChatGPT kom ut, oh shit, it's mansplaining as a service. Att det där, ja, det var Christine Lemmer Webber som sa det här på sociala medier. Men det där, ja, så AI har på sätt och vis kommit, men den är inte alls sån som vi tänkte oss. Okej, nu jag skulle vilja att ni tar fram någon sorts mobiltelefon eller vad ni nu råkar ha, en dator eller någonting, för jag tänker ställa en fråga och det där. Förlåt, jag borde ha varnat er kanske lite tidigare, men jag glömde att göra det. Så om ni kan gå till den här adressen, menti.com, och sen knäpp in den här koden, eller om ni kan läsa den här QR-koden så går det förstås bra. Och det där. Jag vet inte om ni ser den där frågan ännu. Kanske inte, men det där, om ni inte hann med så den här koden finns också på nästa bild. Så ja, så jag vill bara veta att hur ofta ni använder AI-verktyg. Ni får själv definiera vad det nu sen betyder, men liksom någonting som ni tycker att det är AI. Okej. Det är många som gör det varje dag, eller åtminstone varje vecka. En har sagt, 2 har sagt aldrig, nästan 3. Okej. Så ni använder AI ganska mycket, tror jag. Det här. Okej. Majoriteten använder AI antingen varje vecka eller nästan varje dag. Okej, det är mer än vad jag tänkte faktiskt. Okej. Vi fortsätter med presentationen, ni kan fortfarande svara om ni vill. Nu kommer jag hoppa av lite och berätta lite om hur vi jobbar med AI i Nationalbiblioteket. Bara så att ni vet liksom vad jag själv sysslar med och vad som liksom är kanske på kommande. Innan jag går tillbaka till det här liksom mer allmänna frågorna om AI och etik och sånt. Så det där. Här är nu några sådana teman. Vi är ett ganska speciellt bibliotek på det sättet att vi har liksom anställt faktiskt 10-tals personer som jobbar med systemutveckling av olika sätt. Och vi har också liksom några personer, bland annat jag själv, som jobbar med liksom speciellt med AI-verktyg, att utveckla AI-verktyg. Det är ju inte så vanligt i världen, men det gör vi. Men här är nu några saker. Innehållsbeskrivning med automatiska ämnesord, automatisk klassificering, verktyget ANIF och tjänsten Fint och AI. Det är vad vi har gjort redan i 7 år kanske nu. Fint och AI har funnits i 5 år. Och det där. Och sen är det andra saker som är kanske lite mer sån här experimentella. Automatisk beskrivning där man kan liksom känna igen metadata.
eller identifiera språk. Sen förstås det här med digitalisering, det är ju också någonting som vi har sysslat med ganska länge, och i samband med det så är det ju liksom viktigt att kunna också få fram texten när man skannar något. Böcker eller tidningar så det där, eller tidskrifter så behövs den här texten så att man ska kunna textbesöka. Så det där, så där vi har gjort OCR redan länge och det där utveckla olika lösningar till det för att göra det liksom, få upp kvaliteten. Och sen också det här med söktjänster, det är väldigt nytt, men det där att utveckla sådana hjälpmedel för informationssökning. Okej, jag kommer att visa exempel på nästan alla av det här. Ja, jag tror det är möjligt. Jo, men det där. Ja. Så jag ska visa en demonstration av automatisk innehållsbeskrivning. Men Finto.ai, det där. Finto.ai är alltså en service som är baserad på det här verktyget Anif. Och det här är inte liksom den här nyaste generationens generativ AI utan lite äldre modell med traditionell maskininlärning och språkteknologi och sånt. Och det funkar på finska, svenska och engelska. Så det där. Jag ska visa först. Okej. Det här är en artikel i Svenska Yle från i morse. Det handlar om frisörstuderande och praktikplatser och sånt. Det här var alltså publicerat i morse klockan 6. Och det här är Finto.ai. Okej, det ser lite konstigt ut nu när det här. Okej, kanske det här är bättre. Så det där. Så jag tar nu och kopierar lite text här från den här Yles artikel. Så här. Och nu är jag i Finto.ai på svenska. Och jag klistrar in det här. Den märkte att det är på svenska. Och sen trycker jag på den gula knappen här. Så den föreslår ämnesord, damfrisörer, utbildning, herrfrisörer, kunder, lärare, praktikanter, studerande, erfarenhet och så vidare. Så det här var liksom ett system som läser texten och försöker hitta på passliga ämnesord. Ja, det är säkert många av er som har kanske använt det här också. Och man kan också använda det på ett annat sätt. Jag kopierar den här adressen istället och klistrar in det här och hämtar texten hit, så fick vi texten från hela webbsidan. Där kommer nu sen navigeringstext och sånt. Så kan vi göra samma sak här. Och igen så fick vi ämnesord. Det är ungefär samma, lite annorlunda ordning. Men det här är ett verktyg som många använder både inom Nationalbiblioteket och i andra bibliotek också, till exempel museer och arkiv, när de måste lägga ämnesord för texter. Så det hjälper till med att föreslå sådana. Okej. Sen en annan demonstration. Det här är lite mer liksom experimentellt, ett prototypsystem. Det här är så som det är nu, så det är inte liksom menat för slutanvändare utan bara för att vi kan testa det. Och det här idén är det att man ska få ut metadata från pdf-publikationer. Och vi har använt sådana små finjusterade språkmodeller för att förverkliga det här. Och vi använder delvis också oss av verktygen Meteor som har utvecklats av Nationalbiblioteket i Norge, så vi samarbetar med dem. Okej, så det där. Jag har nu hittat i Åbo Akademis arkiv en sån här doktorsavhandling på svenska, förstäder, överhuslig dynamik, marginalen och urban utveckling i 1800-talets Finland. Och det här är från januari i år, som är ganska ny. Och här har vi liksom den här laddningssidan, här vi har liksom metadatan här. Men sen om vi tittar på själva dokumentet, så det är en pdf-fil här. Och okej, här kan vi nu se titelsidan till exempel. Författare och universitet och datum och sånt. Det borde finnas här också. Här finns ISBN. Så det där. Ja.
Så här är verktygen Meteor. Och som sagt, så det här har utvecklats i Norge av Nationalbiblioteket. För de har också ett sådant problem att de ska katalogisera en hel massa offentliga rapporter. Och det är för mycket för att göra det liksom fullt manuellt, så de har utvecklat ett verktyg som hjälper till med det. Och nu först så klistrar jag in adressen till den här pdf-filen här. Och jag använder den här Finder som är liksom sån här heuristik som de har utvecklat i Norge. Så det här är liksom så som det ursprungligen funkar. Och nu går det att läsa den här avhandlingen och sen kom det fram med metadata. Så år 2024, språk finska, det är det nog inte. Titeln förstäder och rörelsedynamik, det är rätt, men det var liksom bara första delen av titeln. Den hittar inte den här utgivaren, men den hittar nog namnet på författaren och också ISBN-nummer. Okej, vi provar på ett annat sätt. Vi väljer LLM, alltså den här språkmodellbaserade metoden istället. Så gör vi samma sak. Det tar lite längre, några sekunder. Och nu, det här är det som vi har utvecklat. Den hittar året 2025, språk svenska, titeln, både liksom första delen och senare delen, utgivaren och författaren och ISBN. Så det där, med hjälp av den här systemet så kan vi få direkt från pdf-filen sån här enkel sorts metadata. Det här liksom räcker ju inte till en liksom hel markpost, men man kan använda det till exempel i sådana här publikationsarkivsystem som inte kräver liksom massor, som inte kräver så detaljerat metadata. Så ja, det är en prototyp som vi håller på fortfarande att utveckla. Så det där, kanske det blir någonting någon dag. Redan nu så funkar det ganska bra med sådana här typsdokument. Okej, tredje demonstration i följd. Det här är också ett prototypsystem, kanske ännu mer prototyp än den där tidigare. Nämligen, ni känner säkert till det här systemet Finna. Det är ju en sökmotor för olika material från bibliotek, museer och arkiv i Finland. Men det finns en hel massa material där i Finna och också de här sökfunktionerna är ganska avancerade. Att man kan liksom begränsa sök på många olika sätt. Och det där, att kunna liksom effektivt söka i Finna, så det är ju också en sån här en särskild kunskap som inte alla liksom, det är inte liksom, alla kan inte genast, utan man måste lite lära sig hur det funkar och hur man får bästa resultat. Och det där, och då så vi gjorde ett litet projekt i fjol, slutet av året, där vi försökte utveckla en sån här sökassistent som skulle hjälpa till med att formulera de här söken i Finna. Och det där, jag ska se om vi får det funka. Så det här är i princip en chatbot. Jag ska inte titta för noggrant på det här. Användargränssnittet, det här är väldigt så här simpelt. Men jag kan nu ställa en fråga, till exempel att vilka är de äldsta stolarna av Alvar Aalto? För det finns ju en hel massa föremål från museer där. Och så ställer jag den här frågan, funderar det en stund. Och sen gör den ett sök i Finna. Så den sökte efter skapare Alvar Aalto och sen sökte den efter Tuoli på finska, för den vet att för det mesta så liksom har man en finska där sen i metadatan. Och så hittade den en sån här stol. Och här, men vänta nu, det här var inte riktigt det jag tänkte mig. Ja, det kom i relevansordning och inte i tidsordning. Prova på nytt.
ibland så får man olika svar fast man ställer samma fråga. Nej, fortfarande samma. Okej, inte gör det någonting. Så det där, hur som helst så den lyckades hitta olika stolar och sen svarade den också på min fråga. De äldsta stolarna designade av Alvar Aalto som finns i Finna är den här från 1935, den här från 1930 och så vidare. Och sen kan vi titta närmare här på sökresultaten. Och sen föreslår den också liksom sådana här tilläggsfrågor att om du vill fortsätta diskussionen så kan du till exempel prova fråga det här. Så det här är liksom ett sätt att använda Finna så att man ställer frågor på liksom med sina egna ord istället för att fundera att hur ska jag liksom använda alla de här sökfunktionerna. Det här är nu tyvärr, det här var liksom ett projekt som liksom avslutades i slutet av året och vi har inte ännu fått någon liksom, fortsättning på det, men jag hoppas att kunna liksom komma tillbaka till det här någon i framtiden, men det är någonting som vi funderar på att skulle man kunna liksom göra sån här skulle man kunna göra informationssökning på något sätt mer tillgängligt med hjälp av AI. Och i det här fallet så använder vi den här GPT-4 och minimodellen av OpenAI, så det är i princip samma typs modell som finns i ChatGPT. Okej, jag har en annan fråga. Så nu om vi går vidare i Menti, så det där det här är en ganska lång fråga, men om du nu tänker på ett eget arbete, vad ni gör liksom i vardagen, så tror ni att AI kan hjälpa med det? I så fall, hur stor del av arbetet är sånt som AI ska kunna kanske inte liksom direkt sköta det helt, men hjälpa till med på något sätt så att ni får stöd av det? Så jag svarar med procent. Okej. Okej, nu var det någon som svarade typ 90%. De flesta tycks ligga där kring 40%. Okej, ingen svarar 0, ingen svarar 100. De flesta ligger där kring 40%. Men det minsta var säkert något 10 och det största var 90, 85. Okej. Jag vet inte om man ska säga att ni är optimistiska eller pessimistiska, men det är intressant att se. För min egen del så skulle det säkert också ligga där någonstans liksom. Kanske just kring 30% eller någonting. Okej. Vi går vidare. Och nu om vi återkommer till den här ursprungliga frågan. Kan man tillämpa AI på ett civiliserat sätt? Så nu i Nationalbiblioteket så vi har ju en del av vår motto är att vi står för att bildning ska vara i kärnan av samhället. Så vi är liksom väldigt starkt fokuserade på det här med liksom civilisation och bildning och alla sådana här stora värden också. Vi är ju en del av Helsingfors universitet, så det där, också därifrån så har vi ju liksom på något sätt det är liksom på något sätt naturligt att stå för vetenskap och bildning och humanism och sånt. Men sen samtidigt så det här med AI tränger in i våra bibliotek och också i alla system vi gör och så vidare. Och då liksom kommer upp alla möjliga frågor på att hur ska det här gå ihop? Kan man påstå att AI ska stå för bildning och i så fall med vilka villkor och så vidare. Och det där när jag tänker på det här själv så som sån här teknologinörd så jag är liksom väldigt inspirerad och förtjust kanske av AI, för det liksom
Redan som barn så tänkte jag att jag vill bli uppfinnare när jag blir stor, och kanske har jag på sätt och vis blivit lite, och det här att man har liksom maskiner som nästan låtsas som att de tänker, det gör de ju inte på riktigt, men ändå är det liksom väldigt fascinerande. Men sen samtidigt som en någorlunda bildad människa och liksom humanist livshållning och sådär, så är jag liksom vettskrämd av det. att det är liksom förkopplat till så många liksom negativa fenomen samtidigt. Att liksom man vet inte riktigt att vad man ska liksom tänka. Att man blir liksom dragen mot olika riktningar när man tänker på det och jobbar med det. Och det där. Som ung redan så tyckte jag väldigt mycket om dystopi, litteratur och också filmer, som till exempel de här, eller cyberpunk-rollspelet som jag spelar med mina vänner. Och det där. Och nu så verkar det att väldigt många av de här fenomenen som man hittar redan i alltså böcker och filmer som har publicerats länge sedan, så de har liksom på något sätt också liksom kommit till liv. Och det är ju inte alls trevligt. Det här är ett påstått citat av George Orwell. Han sa nog inte det här, men liksom just det här att 1984 var menat som en varning och inte som en manual. Och detsamma gäller säkert många andra verk här. Att det var inte meningen att liksom visa vad framtiden ska vara. Och det är ju liksom massor med olika problem med AI. Och att teknologin i sig är fantastisk, men vad den gör i samhället och också på individuell nivå, så det är skrämmande. Och om jag nu talar om några sådana här problem som är helt konkreta, så det här med spam eller slopp eller struntprat eller vad man nu vill kalla det, att det är så enkelt att producera innehåll med AI. Så då har vi börjat se sådana här till exempel böcker, speciellt barnböcker, som är helt gjorda med AI. Både liksom texten och illustrationerna. Så det är så väldigt enkelt att använda sådana AI-verktyg. Och speciellt barnböcker som inte har så mycket text och sådär, som följer kanske ett visst mönster. Så det är väldigt enkelt att skapa och sen börja sälja. Och till exempel den här boken här, Familjen Nils och den mystiska appen, så den har helt gjorts med AI, och också den här författaren och bilden här så finns inte på riktigt, utan det här är också liksom AI har gjort den här bilden. Så det där. Och sånt här liksom kommer nu bara mer och mer till marknaden. Och vad ska man nu sen, jag vet inte, kanske ni har stött på det också, men det där. Och sen när detsamma händer på webben, att liksom webben fylls med sån här AI-producerat strunt som kanske verkar liksom någorlunda vettigt, men sen när man tittar närmare så märker man att det finns alla möjliga problem. Så liksom blir bara hela världen fylld med det här strunt innehåll. Och ett exempel på det här är det här forumet Stack Overflow, som används av programmerare, systemutvecklare, för att ställa frågor och sen få liksom svar från sina kollegor som har varit i samma situation. Och det där, de gjorde en sån här policy att man får inte svara på frågor med hjälp av ChatGPT eller andra AI-verktyg, för att det är väldigt enkelt att ställa en fråga till ChatGPT och få ett svar och bara copy-pasta det dit. Men i verkligheten så är det ofta så att det finns fel. Så det ser liksom lovande ut, men innehållet stämmer inte. Så de har liksom förbjudit det helt och hållet. Okej, ett annat problem är det här med slavarbetskraft, som vissa, särskilt de här största AI-företagen är förknippade med. Till exempel OpenAI så har använt sådana här arbetare i Kenya som har haft som uppgift att censurera eller liksom att filtrera det här materialet som ChatGPT producerar, så att det inte ska liksom producera sånt som du inte vill att det gör. Och det är liksom, de får väldigt lite lön av det här och måste titta på liksom alldeles hemskt innehåll för den här lönen, så det är inte alls trevligt det.
Ett annat problem som säkert alla känner till är det här med snedvridning. Att AI så den är ju tränad med det material som man hittar på internet för det mesta. Och då liksom är vissa språk, vissa kulturer är starkt överrepresenterade och samtidigt sen andra språk och kulturer så finns inte nästan alls. Och här är nu världskartan som liksom har justerats enligt hur mycket data det finns och där märker man ju att USA och västvärlden överhuvudtaget så det där är ju starkt överrepresenterad. Och om man nu sen tränar en AI med hjälp av det här så det är ju klart att den inte liksom den känner till vissa kulturer, teman och språk mycket bättre än andra och ofta slår fel sen när det måste svara på frågor som den inte har blivit liksom tränad till. Okej, om vi går till sekretess så det här är ju också ett stort problem med dagens AI-system. Och en sån här princip som man måste komma ihåg att det finns inget moln, det finns bara någon annans dator eller någon annans datacenter kanske i praktiken. Att det där, alltid när man använder sån här molnservice så det här med att det ligger någonstans i molnet så det är en abstraktion och det är kanske liksom ibland trevligt att kunna liksom tänka på det på sådär abstrakt nivå men på riktigt så sker den här datahanteringen alltid någonstans på någon fysisk server som ligger någonstans på något datacenter i ett visst land och den ägs av en viss firma och så vidare. Och de kan göra vad de vill med den datan. Och vi har blivit vana vid att väldigt många saker finns gratis på nätet, på webben. Men det där, det brukar inte finnas gratis, åtminstone inte liksom i längden. Om du använder sådana här gratistjänster, bland annat AI-verktyg men också sociala medier och allt möjligt annat som man får gratis som webbmailtjänster till exempel. Så då betalar vi alltid i någon form. Det kan hända att vi betalar direkt med pengar, det är kanske ovanligt men det händer. Men sen kan det hända att vi betalar indirekt med våra personliga data. Och så är det ju i väldigt många webbtjänster. Eller sen kan det hända att vi sådär betalar indirekt genom att bli påverkade av till exempel att vi blir utsatta för reklam, för olika ideologier eller sen sån här freemium typ service att man får någonting gratis men sen om man vill använda avancerade funktioner så måste man betala. Så det är ju också en form av reklam. Och det här med ideologier så det är ju väldigt känt exempel det här med att Elon Musk köpte Twitter för $44 miljarder några år sedan. Och han kanske inte fick liksom, det var kanske inte sådär från kommersiell synpunkt en väldigt fiffig investering, han har ju bara mistat mycket pengar på det. Men samtidigt han har kunnat forma det till sin egen plattform och fått väldigt mycket makt. Så kanske liksom lönade sig ändå för honom att göra det fast det verkar liksom inte riktigt klokt då han gjorde det. Och så kan det hända, och det är ju väldigt vanligt också, att många sådana service så de finansieras av investerare. Så de står för kostnaderna just nu och betalar liksom driftkostnader. Men samtidigt så önskar de att få tillbaka sin investering med vinst senare. Så om någonting är gratis nu så blir det liksom kanske måste man betala för det i framtiden. Så det måste man alltid komma ihåg. Och det här gäller just i högsta grad också AI-tjänster. De går ju alla på förlust. Fast det finns liksom sådana här tjänster som man liksom kan köpa så de här stora AI-företagen har mycket större utgifter än vad de får inkomster. Så de tänker, för dem så är det en investering till framtiden. De vill kunna tjäna pengar på det i framtiden, men i dagsläget så är det inte så. Okej, om upphovsrätt. Så det här är ju också ett väldigt känt tema. Nyligen så kom det fram att Meta, som nu är ett av de här stora AI-företagen som står för Facebook och Instagram och WhatsApp. Så
de hade använt en sån här, ett piratbibliotek, Library Genesis, laddade ner allt de hittade i den här piratdatabasen, alltså miljontals verk, artiklar och böcker och sånt, och det där använde det för att träna sina egna språkmodeller. Och det där, det är ju inte riktigt okej från sån här traditionell copyright-synpunkt, men vi lever i en ny värld. Och det är inte bara Meta som gör det, utan det har ju liksom alla andra stora AI-företagen har ju på samma sätt, att det finns sådana här dataset som heter Books 1, Books 2 och Books 3, och de är i princip alla liksom samlingar av piratböcker som man har liksom hittat på olika ställen på internet och satt ihop och använt för att träna modeller. Så det är bland annat OpenAI och Bloomberg, så vet man att ha använt de här, men jag tror att alla andra har också gjort det. Ja. Och sen när det gäller bilder, så det är många av de här dagens AI-verktyg kan ju också skapa bilder. Så det här Getty Images är ju ett sådant här stort bildarkiv. Så de stämde en AI-firma, Stability AI, inför rätta för att de hade liksom samlat in massvis med bilder från Gettys arkiv, och det gör att när man liksom om man ber det här Stable Diffusion verktyget att skapa viss sorts bilder, så kommer de till och med sån här Getty. Man kan se liksom Gettys logo där på bilden, för att den har lärt sig att sådana här bilder brukar ha Gettys logo där. Så det där, men de här, och det finns många andra rättegångar också. Men de är väldigt komplicerade och de brukar liksom ta åratal, och ingen vet vad liksom slutsatsen blir sen. För de här AI-filmerna så är det här bara liksom en risk att kanske de måste betala sin ersättning eller någonting, men de är färdiga att ta den risken. Sen har man talat särskilt i EU om det här opt-out, att det borde vara, enligt EU så borde det vara möjligt för individer att kunna liksom förbjuda det här, att det som jag har skapat får inte användas för AI, för att träna AI. Och till exempel nu så är det, så har Meta sagt nyligen att de börjar använda Facebook och Instagram-inlägg för AI-träning i slutet av maj om du som användare inte har förbjudit det. Så enligt dem så de har rätt att göra det, men det nu finns lite mindre än 2 veckor tid att förbjuda det om man vill förbjuda det. Så det där, om ni vill göra det så måste ni vara snabba. Men det här, personligen är jag inte alls säker på om det här kommer att funka. Att man ska kunna liksom förbjuda det här. Att allt som är lagt ut på internet så i princip liksom, har redan använts. Eller det är sannolikt att det har använts, och det går inte att förbjuda liksom, retroaktivt. Och det där. Det finns också sån här teknisk mekanism, robots TXT, som webbplatser kan använda för att säga att bottar är inte tillåtna till exempel. Men det är många AI-företag eller andra företag som helt enkelt ignorerar det och samlar in allt material oberoende. Så det där, jag tror inte att det här opt-out, alltså man kan försöka, men jag är inte väldigt optimistisk. Och är det ens vettigt att förbjuda det här? Jag vet inte. Liksom. Ja. Okej. Sen är det ju liksom särskilt svårt för konstnärer som hotas av AI. Här är ett exempel. Greg Rutkowski, han är en konstnär som gör sådana här fantasy-temade bilder, till exempel. Som exempel här, där finns nu en trollkarlar och draken och dramatiska scener och så vidare. Och det där. Men väldigt många av hans bilder finns ute på internet och med hans namn, alltså namnet står där, vilket ju i sig är bra. Men det har lett till att de här AI-modellerna som kan skapa bilder, så de har liksom blivit tränade med hans bilder. Och som användare så kan man be en sån här ett sån här bildskapande verktyg att ge mig en bild
som är i samma stil som Greg Rutkowski. Så man kan använda hans namn där som liksom uppgift för den här modellen. Och då, den har lärt sig hans stil så den kan göra sådana här bilder som liksom följer de här samma mönster. Och det där, vilka gör sen att den här konstnären själv så kanske liksom går miste om olika sådana här arbetsmöjligheter. Någon som behöver en pärm för sin bok eller gör något rollspel och behöver bilder för det. Så istället för att liksom betala honom så går de bara liksom använda AI istället och får det gratis. Och dessutom liksom använda hans namn för att producera liksom bilder i samma stil. Så det är liksom lite fräckt känns. Och så han har gjort en sån här kampanj också mot AI-skapade bilder. Ja, okej. Vi tar en fråga till. Så det där. Nu får ni komma upp till 3 adjektiv som beskriver ditt eget förhållande till AI. Alltså det borde finnas 3 fält där och sen kan ni skriva in så många som ryms där. Sen kommer de här på skärmen. Okej. Det var inte väldigt positivt. Okej, inspirerande. Du kan ta koden som står där högst uppe. Okej, nyfiken verkar vara störst och skeptisk är också ganska stor. Det kommer fortfarande in så kanske vi väntar en stund. Okej, nu har det stått stilla en stund så kanske det här... Okej, tack så mycket. Det här var intressant. Okej, och här är också ett till citat som jag tycker om. Det här är från Frank Herberts bok roman Dune, som ju ganska nyligen gjordes till film också. Men från 60 år sedan. Så det här, once men turned their thinking over to machines in the hope that this would set them free, but that only permitted other men with machines to enslave them. Så jag tror att det här är liksom väldigt aktuellt också i dagsläget. Att vi måste vara försiktiga så att det är inte de här maskinerna själv som är hotet, utan det är de som skapar dem eller äger dem eller tillämpar dem. Alltså människorna som är hotet och inte nödvändigtvis själva teknologin. Okej, nu har man kommit med ganska mycket sådana här negativa aspekter och sådana här olika sorters hot och hotbilder. Vad ska man göra då? Och här är nu några sådana här förslag till hur man kan göra AI åtminstone lite mer civiliserat eller tillämpa det på ett mer civiliserat sätt. Och det här är säkert inte perfekt, men liksom någonting måste man ju göra. Och kanske den första och viktigaste saken är det att komma ihåg att använda AI för att göra världen bättre. Och vad jag menar med det är att AI ska aldrig vara liksom ett självändamål. Att vi borde komma ihåg att ha människan i centrum och
och tänka på att vilka positiva saker kan vi åstadkomma med AI. Och om det här skulle vara stjärnornas krig, så kom ihåg att alltid stå på rebellernas sida mot imperiet. Att det där, för här finns liksom starka krafter, men det där, man måste hålla sig på rätt sida. Och det där, kanske det är lite sådär överdrivet filosofiskt eller sådär, men kom ihåg, målet är alltid någonting annat än AI. Och sen lite kanske mer praktiskt, så det finns också skillnader mellan olika system, olika AI och andra system. Och ofta så, eller jag tycker åtminstone att det lönar sig att använda den minsta AI som funkar för det ändamål som man har. För att AI i sig, det kan lösa väldigt många sorters sådana dataproblem. Många liksom AI-system kan uppfattas på det här sättet som någon sorts system där man kan mata in någon sorts data. Det kan vara text, det brukar vara text ofta men inte alltid. Det kan vara programkod, det kan vara data i form av JSON till exempel, det kan vara bilder, ljud och video och så vidare. Och sen gör den någonting, det är kanske en svart låda och här är det vit, men ändå. Och sen kommer det ut någon sorts data. Det kan igen vara text, det kan vara kod, data, bild, ljud, video. Och det betyder att i sig så finns det liksom väldigt många användningsområden, men väldigt många olika problem som man kunde liksom försöka lösa med AI. Men det finns alltid liksom enklare och lättare alternativ, sen finns det sådana här större och mer komplicerade. Och för det första, sådana här enkla regler hörs i gammaldags programkod, if else for a while. Och det där, om det funkar bra, så då ska man använda det. Det är ingen vits med AI. Sen finns det traditionell maskininlärning, till exempel det här som jag visar med Annie för Fint och AI. Så det funkar också väldigt bra, särskilt om man har mycket träningsdata. Men det har man ju inte alltid. Men det är liksom ett alternativ att minnas. Det har inte blivit liksom... det är fortfarande relevant. Sen finns det sådana här små specialiserade språkmodeller, det ska jag tala om strax mera. Och sen finns det sådana här stora språkmodeller för allmänt bruk, som till exempel ChatGPT och Gemini och Claude och så vidare. Men välj alltid det minsta alternativet som löser problemet. Och nu om de här små språkmodellerna, så det här tycker jag att är fascinerande. De har funnits nu ett och ett halvt år kanske. Så det här är liksom det här är också språkmodeller, men de är mycket mindre än till exempel ChatGPT. Vi talar om mängden parametrar, alltså 10 miljarder parametrar anses vara ganska litet för tiden. Det skulle inte ha varit litet för 5 år sedan. Naja. Och här är nu några exempel på sådana här modeller eller modellfamiljer som är i den här kategorin. Jag ska visa i praktiken snart. Så vi gör en liten demonstration. Och så jag ska visa vad man kan göra med små språkmodeller. Och den här första modellen jag tänker visa, den heter Viking 7B. Och det här är ungefär 1 år gammalt. Den var utvecklad av den här forskningsgruppen Turku NLP och företaget Silo AI tillsammans. Och det som jag tycker är intressant är att den är tränad med alla nordiska språk. Alltså finska, svenska, norska, danska, isländska och också engelska programkod. Och det där, för att göra det här liksom lite mer intressant, så jag använder inga molntjänster här, utan jag har med mig en sån här liten maskin här. Det här är en minidator, en Raspberry Pi 5. Den har 8 GB minne, den har ingen grafikprocessor, den är lite varm i handen, den brukar använda ungefär 4-5 watt ström, men maximalt 12 watt då när det jobbar hårt. Och den här kostar i Finland ungefär 120 euro. Den har liksom samma sorts processor som en mobiltelefon. Alltså inte någon väldigt värdefull maskin. Och det här ser ni kretskortet, det är ungefär lika stort som ett kreditkort. Och nu ska jag göra
Så att, vänta lite. Jag ska koppla mig loss från internet och istället koppla mig till den här Raspberry Pi. Och ska se, finns den här? Ja. Så nu om vi ännu tittar, försöker ladda den här sidan från Svenska Yle, så ja, den finns inte. För att jag är inte kopplad till internet alls nu. Istället är jag kopplad bara till den här minidatorn. Och nu kan vi ställa någon fråga. Vi ska prova om den här förstår någonting alls av bibliotek. Så jag är på ett bibliotek och söker efter viss bok. Jag hittar den inte. Ja. Så vi ska se. Här testar 2 saker. Förstår den svenska och vet den alls hur ett bibliotek fungerar. Nu funderar jag lite. Okej, den upprepar sig. Ja, okej. Ja, okej, ja. Inte så illa, men den sa ingenting om databaser den här gången. Det här är alltid, när man ställer samma fråga så kan man få olika svar. Vi kan prova en gång till. Okej, det blev inte mycket annorlunda den här gången heller. Okej, men det här är liksom trevligt med sådana här små språkmodeller. Den är inte väldigt fiffig, det är kanske ungefär lika fiffig som ChatGPT var då när den liksom kom ut för 2,5 år sedan. Eller kanske det är lite dummare. Men liksom ändå, den är bra på språk. Okej. Sen ska jag göra en liten annan demonstration. Och nu behöver jag lite hjälp av er. Och det där. Vänta nu. Ja, ni har suttit stilla ganska länge. Så ni får gärna stå upp lite. Och sen jag tänker ta ett foto på er. Men var inte rädda. Jag tänker publicera det någonstans. Och sen ska jag önska att ni gör någonting överraskande i den bilden. Ni kan göra någon sån här konstig grimas, eller sen kan ni visa någon gest, eller också ni kan också visa upp något föremål eller någonting. Bara liksom någonting som är liksom lite ovanligt. Och det där. Okej, om ni vill gömma er bakom något så gömma ansiktet så det är alldeles okej också. Ska jag? Ja. 3, 2, 1. Nu. Okej. Och nu ska vi se om jag lyckas med det här. Ni får sitta ner, tack. Så. Koppla in min telefon med kabel för jag är fortfarande inte. Okej. Och sen här har jag den här visuella språkmodellen Florence 2. Kanske jag visar den här lite innan jag går till demonstrationen. Så det här är en annan språkmodell, det är en visuell modell, vilket betyder att den kan hantera bilder också. Den här är faktiskt ganska gammal redan från oktober 2023. Den är utvecklad av Microsoft. Men det som är intressant är att den är väldigt liksom kompakt, väldigt liten och effektiv. Och den tänker jag köra på min egen bärbara dator här. Jag har inte heller någon grafikprocessor här. Så det här är bara
Nu ska vi kolla att den hittar den här bilden på min mobil. Upp 16, ja det är det. Okej. Och sen ska vi se vad det är. Bild ser ut så här. Vänta nu. Så får jag en sån. Okej, ni ser ut så här. Och sen ska vi ge den åt modellen och be den skapa en bildtext till det här. Det här tar kanske 40 sekunder eller någonting. Jag ska se på bilden. Är det här nu civiliserad? Det var vi ser. Det här är civiliserat eller inte. Okej. Ska zooma in lite. Okej, det här kom förstås på engelska. Image shows a large group of people standing in a large auditorium with rows of blue seats. They are all raising their hands in the air, appear to be cheering or celebrate. Some are holding up their phones or cameras to capture. There is a man standing with his arms raised in triumph. There are paintings hanging on the wall. Auditorium has a high ceiling with recessed lighting. Okej? Inte så illa, säkert inte perfekt, men det där. Och nu så ska jag gå tillbaks till den här lilla stroke-modellen som är här på min minidator och så ska jag be den att översätta till svenska. Och sen kopierar jag den här texten. Nu ska vi se om vi klarar av det. Okej. Det här var nog det här var mansplaining. Ja. Okej, nu ska jag koppla mig tillbaks till... Visa bilden på nytt så får vi se hur... Ja, vi gör det. Vänta lite. Mannen som är kring. Kanske här. Det var nog mitten i bilden. Men kanske det. Ja. Okej. Så vi går tillbaks till den här. Så ja, men det här var bara för att visa att man kan liksom man behöver inte alltid molntjänster för att kunna göra liksom saker med AI. Så jag gjorde det här allt lokalt utan internet. Här är några till exempel. Jag lekte lite med den här Viking-modellen. Så det här, den påstås att den kan alla nordiska språk, så jag ville prova den på norska. Så jag bad den att berätta en vits om Donald Trump som besöker ett bibliotek. Så allmänt så som här små språkmodeller är väldigt dåliga på att berätta vitsar. De brukar inte vara roliga alls. Men det där, det kom upp med det här. Fråga, varför besöker presidenten ett bibliotek? Han behöver böcker för att fylla tomrummet i sitt huvud. Jag tyckte att det här var ganska roligt. Okej. Och sen gjorde jag en annan sak också. Så det där var det att översätta en text. Ni kan kanske känna till det här. Så det där, det är ju förstås en utmaning att försöka tolka Kajs låt Barbara Bastu som är på Word-dialekt. Men det där,
Det blev inte riktigt perfekt, som ni ser, där är vissa misstag, missförstånd. Men det där, jag var positivt överraskad av resultaten. Jag förstod åtminstone den största delen. Så jag tycker att det här är liksom alldeles fantastiskt att jag har en sån här liten maskin som kostar ungefär 100 euro och som förstår både norska och börspråkig. Så jag tycker att det är alldeles otroligt. Så det där, ja, okej. Och det här med små lokala språkmodeller, så det är någonting som kanske vi alla kommer att ha om några år i fickan. Det har redan kommit ut sådana mobiler som har en speciell processor för AI-ändamål, så att den ska liksom funka snabbare. Det här var ju ganska långsamt nu, med båda av de här maskinerna är inte på något sätt optimerade för AI. Så det där, och jag har faktiskt på min egen mobil också några sådana små språkmodeller som jag kan chatta med. Så det är möjligt att göra det redan idag. Men vilka liksom tillämpningsområden som finns, så det vet man inte riktigt ännu. Det kanske tar en stund att fundera ut vad man kan använda det här till. Okej, vi talar lite om resurser. Det är ju liksom också känt att AI förbrukar väldigt mycket resurser, och det innebär ju att man borde använda det sparsamt. Det här är inte AI-skapad bild, det här är en riktig fotografi från Tyskland. Men det där, samtidigt så måste man liksom försöka hålla det i perspektiv. Det är sant att AI-branschen som helhet kräver stora datacenter, använder mycket energi. Men hur är det sen på liksom individ- eller organisationsnivå? Så här småskaligt bruk, till exempel att använda ChatGPT eller andra liknande verktyg. Så det är lite svårt att uppskatta, men sådana här vettiga uppskattningar är att sådana här chatbottar använder kanske 3%, högst 3% av den energi som AI-branschen som helhet använder. Och där har man också räknat med de här träningskostnaderna av modellen. Och om man liksom funderar på att borde jag liksom begränsa eller minska min användning av AI-verktyg för att det kräver så mycket resurser, så svaret är egentligen att kanske det inte lönar sig att stressa om det. För att här är nu bara på diagrammet några sådana exempel på att om man vill spara energi, spara resurser, så, att leva utan bil, att ha någon sorts grön värmelösning, att undvika att flyga och så här. Så det har väldigt mycket större betydelse än att använda ChatGPT 50 000 gånger. Så det där. Eller sen när man ser på ett annat sätt, det här med koldioxidutsläpp, så okej, det här är också väldigt svårt att uppskatta. Det finns en hel del faktorer som kan liksom kasta de här siffrorna på många sätt, men en sån här vettiga uppskattningar, en hamburgare med köttbiff så förorsakar 2,5 kilo koldioxidutsläpp. Det är samma sak som 1000 frågor till ChatGPT, eller jag kör 18 kilometer med en bensinbil. Så det, liksom, det tar ganska länge, det är ganska svårt att komma med 1000 frågor till ChatGPT. Och jämfört med sådana här helt vardagliga saker som mat och trafik och värme till exempel. Så det här är väldigt småskaligt. Okej, vi går vidare. En till princip, undvika att bli beroende av stora AI-företag. Det här gäller mest organisationer, men man kan förstås tillämpa det på individnivå också. När vi jobbar med sådana här språkmodeller så har vi tillämpat sån här modulär systemutveckling. Att vi tar någon basmodell från sån här tjänst som heter Hugging Face Hub, där många sådana här språkmodeller finns tillgängliga. Och sen finjusterar vi den i vår egen, på våra egna maskiner. Och sen kanske publicerar vi den tillbaks där. Och sen har vi andra maskiner som vi använder för att köra den här modellen. Men allt här är som
som man kan liksom byta ut. Att vi är inte beroende av någon viss språkmodell, vi är inte beroende av ett visst företag, en viss tjänst, utan om någonting skulle gå snett med de val som vi har gjort så kan vi alltid liksom välja om på ett lite annat sätt. Sen gå vidare. Också viktigt att komma ihåg, man borde alltid utvärdera de här AI-verktygen av olika processer som innebär att använda AI. Och för det så behöver man ofta skapa sådana datamängder, datasets. Och för det finns många sådana här viktiga frågor om AI-verktyg. Är de snedvridna? Hallucinerar de? Kan man lita på dem? Förstår de mitt språk, min kultur och så vidare? Och ofta så är ju svaret nej, eller liksom att det är inte det man skulle vilja ha. Och det enda sättet att få reda på hur det verkligen är så är att utvärdera det på något sätt. Och här är nu exempel på vad vi har gjort. Det här uppe till vänster här, så det är när vi har liksom utvärderat den här modellen för att känna igen bibliografiska metadata som jag visade här i början. Att vi har testat olika modeller, olika lösningar och jämfört dem, fått liksom sådana siffror som vi kan sedan jämföra. Vi kan konstatera att till exempel 92% är rätt när det gäller det här fältet. Eller sen med Anif också så har vi gjort det här redan länge, att vi har liksom evaluerat olika modellversioner, olika algoritmer och lösningar och så att vi kan liksom följa med att det inte går snett, att vi vet vad som kvalitetsnivån är. Och det finns många andra exempel, till exempel det här Chatbot Arena är en sån här plattform som kan användas för att evaluera språkmodeller. Och den gör liksom en rankinglista på vilka som är bäst just nu. Så det är väldigt viktigt att kunna mäta kvaliteten. Och man borde satsa på det och inte bara liksom sådär blint börja använda AI. Och till sist, kom ihåg att vara öppna och transparenta. Det finns sån här, man brukar tala om open source AI. Det har varit lite sådär suddigt eller att vad det betyder, men det har kanske blivit lite klarare nu på senaste tid att just de här mindre modellerna som jag visar, så de är liksom öppet tillgängliga. Man kan skilja mellan open weight som betyder att man kan ladda ner den här modellen och man kör den själv, men vad som finns liksom inuti så är kanske inte så öppet. Eller sen finns det open source som betyder att också liksom receptet hur det har gjorts har liksom publicerats. Och det här alltid bättre om man kan använda så här istället för de här stängda kommersiella modeller. Eller de här kan också vara kommersiella, men liksom och det här försöker vi själv tillämpa när vi gör AI-utveckling i Nationalbiblioteket. Så vi har till exempel den här koden för det här verktyget Anif, så har vi publicerat på GitHub. Allting är öppet där. Vi har också gjort en sån här tutorial, sån här handledning till hur man använder det här verktyget. Vi har publicerat olika datamängder och lagt dem ut på nätet. Och sen också när vi skapar AI-modeller så lägger vi dem på Hugging Face Hub så att andra kan också utnyttja dem. Så det här är något som vi själv gör. Det gäller förstås bara om man själv gör utveckling, men överhuvudtaget att öppet kommunicera vad man gör, så det är väldigt viktigt. Okej, börjar närma slutet. Jag vet inte, jag har redan överskridit min tid. Men det där, ett till citat från Roy Amara den här gången. Vi brukar överuppskatta ändringar på kort sikt och underuppskatta dem på längre sikt. Att vad som kommer att hända, vi tror att de här stora förändringar kommer genast, men kanske de kommer lite längre fram och då är vi igen överraskade. Och det där sista frågan, det var här, tror jag. Nej. Okej, önskemål. Du kan skriva in vad skulle ni önska att AI ska ske. Det kan vara ett arbete eller någonting
i det personliga livet, fritiden och så vidare. Ja, ganska sådana väldigt praktiska grejer i vardagen, jo. Mm. Väldigt mycket med hushållsarbete här. Mm. Tillsättning, det är kanske med publikationsvalidering. Ja, det här är som har att göra med biblioteksarbete. Ja, det här tycker jag, att hålla koll på scheman och säga till att nu har du för mycket att göra. Men samtidigt jag är inte säker på om jag skulle vilja ha en AI som hela tiden liksom övervakar vad jag gör och vad jag har lovat och ställt till med. Kortare arbetstid för alla, ja det tycker jag också. Ja. Katsand. Great minds think alike. Katalogisera, jo. Ja. Okej. No, ni kan fortsätta skriva om ni vill. Tack så mycket. Och det var egentligen det jag ville säga. Så det där.